hörde hur kaffet gick varmt och så satt jag och ropade kaffe, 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 kaffe. Ja. Jag hörde det började prassla in i tältet. Det gick inte att motstå. Nej, det gjorde inte det. Nej. Nej. Ja, men vad härligt det känns att vara tillbaka i vårt andra hem. Visst. Eller hur? Absolut. Ännu ett år i vårt lilla paradis. Ja. I vårt myggiga paradis. Ja. Igår kväll när vi kom hit. Kom hit vid 12. Mm. Satt upp tälten. Det hade regnat precis innan. Det var så mycket mygg. Ja. Ja, det var hemskt. Ja, det var det. Men campet uppe. Ja. Återstår det bara att få i båten sen då. Det är inga problem. Nej, det löser vi. Kör vi lite. Kolla vad det skummar. Frukost. Vi ska ta en uppdatering på det här kaffet. Det är lyxkaffe vi kör nu, Samuel. Ja. Campuccino. Man rör om så här och vänta 20 sek. Och sen skulle man banka den ett par gånger i bordet om man vill ha ännu mer krämigt. En riktig ritual. Ja. Ritualkaffe. Nu har vi konkat ner båten genom buskaget. Men det gick så bra. Så att nu är vi på gång. Komma ut på det första lilla passet här. Är vi laddade, Anton? Alltså, som aldrig förr, ska jag säga. Aldrig förr. Jag går på 1,5 timmes sömn, gör jag. Men i natt kommer jag nog sova mycket bättre, tror jag. Efter att vi har fångat några fina gäddor. Precis. Nu rullar vi. Nu kör vi. Axelmannen alltså. Shit, vilket hugg han är. Han vill inte ens upp. Här har vi den. Den är lång alltså. Oj. Det är nog 100, 100 plus. Nej. Annars kör jag 90 alltså. Ja, jag tror 95 typ. De är så sjukt pigga nu på sommaren. Så. Oh, den är tung. Det är nog 5,5. Eller något. Tror jag. Kompakt. Ja. Den får gå. Ja, de är så pigga. Alltså jag kan säga så här. Hugget. Det var liksom så här. Man bara dras tillbaks. Ja. Let's roll. Den gjorde det sjukaste hoppet. Jag kan inte pressa så mycket. Nej. Den är där nere någonstans. Där kommer han. Han är inte klar. Det var kanske den där du såg sticka. Ja, kan det. Jag ser då. Fin jädda. Jo då. Snygg. Skicka in där. Fan, han drog alltså. Bra jobbat. Shit alltså. Magiskt. What? Alltså, kolla vad han har klippt som ett munspel. Ja. Oj, oj, oj. Gud vad häftigt. What a feeling. Så då. Till sån här. Ja, den, till fisk. Han är nog nästan 100. Inte riktigt. Hejdå. Går det. Så ja. Här då. Ah, vad gött. Nu är vi igång. Jajamän. Den har size. Jo, den här har size. Den har size. Kolla. Ja, när du säger så blir jag ju rädd. Det där är size. Är det PB? Ja, kan vara. Eller, ja. Det är det nog, va? Den där är lång alltså.
Oj. Ja, men det där är en sån här sjua. Det där är typ en 105. Ja. Ja, den där är snäppet större. Herregud, Anton. Jadå! Bra jobbat. Herregud. Droppa den alltså. Aj, aj, aj. Den där har size alltså. Vad är det som händer? Aj, jävlar vad tung. Yes, alltså. Jävlar vad tung. Oj, oj, oj. PB. 108 cm. 7900, strax under 8 kilo. Precis under 8. Ja. Alltså, han ska få gå tillbaka nu, grabbar. Ja, det måste de få göra. 796. Är du redo? Är du... Han är redo. Han vinkar. Ja! Alltså, vad händer? Ja, du fick en åtta. I år. Det, ja, vi det har är ju förutsättningarna alltså. Med oss. Förra året så, vi visste om ett par ställen här. Ja. Men vi har märkt av nästan 10 nya idag. Ja, vi, jättefina ställen att vi stå på. Oss. Så att det gör vi. Fler kommer. Det kommer fler. Vi tar några kast till, sen åker vi ner till lunch. Det gör vi. Var han så stor? 7,2 plus. Ja, det är en stor gädda. Han kommer. Vad har vi? Åh nej, skämtar du? Är han så lång? Nu är han på någon. 111 eller 12? 111. Vänta, vart? 111. Den. Ja. 7,2 drygt. 111. 111. Ja, men så då. Hände sjuka saker med vårt fiske idag alltså. Ja. Simma här då. Titta, så simma kring. Alltså. Vad i helvete händer? 111. Våra fem längsta idag är ganska bra norr om 5 meter alltså. Ja. Alltså. Jag trodde absolut inte att den var så lång. Man vägde bara 7. Tänk den där i bra kondis. Ja, de kan ju väga 10 kilo. Yes, absolut. Jag tror det. Kom den schysst abbor, jag ska visa. Sju hektar lite drygt. Jättekul att få på gym. Säg vi hej då. Alltså, hörde ni lastbilen som stod här uppe och tuta? Ja. Det måste ju varit ren alltså. Vi tog en ganska tidig kväll igår, gjorde vi. Yes. Vi åkte in typ 10. Ja. Jag har sovit som en sten i natt alltså. Jag har vaknat en gång för det var lite kallt igen. Mm. Jag var tvungen att stänga sovsäcken. Ja. Samma sak, men alltså jag har sovit jättelänge. För jag gick ju långt. Jag somnade ju strax efter 12 typ. Ja. Nej! Nej! Åh jävlar, de är här! Nedrans! Samuel! Samuel! Hjälp! De vet att det är lågvatten. De ska in och rensa. De kommer kliva på min båt. Nu kommer han med äggen. Det är stekhett idag. Oh. Alltså idag är det varmt. Kom in en liten skön fläkt nu. Ja, det gjorde du. Ja. Den uppskattar vi. Det gör vi. Du får gärna fläkta och både för myggen och för värmen. Och för fisket. Och för fisket. Nej, så att vi har en, jag tror vi har en jättefin dag att se fram emot. Det tror jag med faktiskt. Gäddorna kommer... Stekande solen, vinden kommer in. Gäddorna blir som galna. Ja, de blir det. Mm. Nu vill jag ta ett ägg här. Gör det. Tack. Ej, vad fint! Den är ganska lång. Det är ju typ en 90 här. Ah, vad fint! Åh, jävlar! Starkarna. Menar du? Åh, nej.
Bra så. Oh, bra. Alltså de här gäddorna. De är nog brutalt starka. Jarra! Härligt! Där är sommaren. Snyggt! 6 och 7. Yes. Men han är inte lång alltså. Nej. Den är bara kompakt. Som ett precis djur, under 100 alltså. Alltså. Där har jag noll. 97. 97. Yes. Kolla. 97. Din kagge. Så. Där singlar hon iväg. Fan vad kul. Första fem minuterna på dagen. Ja. Ja, herregud. Nej, det var kul att se att det finns tjockisar här också. Så. Yes. Det var ju fläsk. Den bär på allt, den här sjön. Ja, men den gör ju det. Mm. Jag tror typ ni kommer dra en fisk. Jag måste byta. Finns det fisk i den här sjön? Nej. Gud vad fiskesugen jag blir. Jag vill bara kasta. Ja, nej. Jo då, eller? Det är gräs. Nej. Han har ju fisk ju. Liten gädda. Minsta för året. Minsta för i år. Filma inte det här. Det är fortfarande ingen min. Det är ju liksom 70, 75 typ. Nej, kanske inte riktigt. Härligt. Fint. Det är en abborre. Det är en sjukt fin abborre ju. Fin. Ta ni ihåg, det är en 7 hektos. Oj, vad röd den var. Ja. Fin ju. Tjoho! Fan vad kul. Ja. Fin borre. Det är frågan om vi kanske ska äta den här sen. Lägg den i sump så länge. Mm. Så ser vi. Får vi bara den kanske mer värt att spara ut i kvällningen. Jo, den är fin, den är fin. Pike on. Nej, den är inte så. Nej, det här bör vi inte hålla. Ganska bra kompis. Det är, alltså, det är nog 6 kilo typ. Lite skadad. Åh nej, ja, den här får gå på en gång. Den här får gå på en gång. Kul! Tack för hugget. Till fin fisk. Ja, alltså. Det är så här höga 90 igen. Ja, det tror jag. Det tror jag. Och ganska bra kombis. Så. Och det är bara sprattel i början. Ja, visst är det. Huggen är ju tvärstopp. Ska jag koka pärer, ja då? Ja, just det. Ska du bada ska du nog göra det nu. Ja. Så du kommer ha så mycket feeling klockan 22:30. Nej, jag tar den efter middagen då. Det kommer bli kallt alltså. Ja, men... Alltså nu? Ja. Alltså efter lunchen? Ja, yes. Jajamän. Det hade varit, alltså exakt. Snabbt lite. Man kan vaska sig lite grann. Exakt. Ja, nej, nu blir det lite lunch va? Det blir det. Ta det lite lugnt här nu. Vi har tagit oss ut och upptäckt att det var rätt sekt nu. Lite lagom. Ja, jag hade en följare som var fin. Men det är väl typ det. Sen lunch. Vi försöker fördriva tiden lite grann för förmodligen så kommer det ju komma igång efter min... Fin sik där nere. Nej. Jo. Eller det? Som sådan. Nej. Stabbig alltså. Nej, men vi avvaktar lite grann så kommer vi väl igång i kväll sen med fisket tror jag. Ja, vi hoppas det i alla fall. Men det tror jag. Det är fortfarande 27 grader eller något liksom. Ja, det är alldeles för varmt. Det är för varmt. Gäddorna är slöva. Möjligtvis att det skulle kunna vara så att det är lite bättre vid utlopp och inlopp. Det är nog inte mer fisk där för det, men de är nog lite mer aktiva. Det skulle vi kunna göra. Men vi återkommer snart. Det gör det. Jättesmart. Därför var man så seg. Stackare. Det här skulle vi inte ha tagit. Huva. Du är inte någon pigg du är. Ja. Kvällsfisket rullar på. Vi är på jakt efter lite
kvällsmat. Gärna lite borre då. Vi har fått några abborrar. Det har varit ganska bra drag i abborrarna tycker jag. Men det har varit såna här 30 cm. Så det är klart, klart man kan ta upp sådana och byxa. Men man vill gärna ha lite större. Speciellt när man vet att det är inte speciellt svårt tillgängligt. Ja, det finns ju mycket fin borre här. Mycket fin. Men jag börjar bli hungrig. Nu kör vi. Vi blev så hungriga så vi åkte in och grillade korv. Det var lite lättare. Det var lite lättare. Så får vi se. Vi kör ett litet sen kvällspass. Ja. Efter vi har fyllt på lite energi. Jajamän. Ja, det ska bli himla gott. Det ska bli väldigt gott. Det ska bli gott. Det ska bli gott. Det är jag. Vi svälter inte här. Jo, det gör vi. Svälter du? Va? Det sjukaste hände precis. Vi stod och snackade. Här, filma mig. Ja, absolut. Vi stod och snackade nyss. Och sa så här. Det finns röding i den här sjön, så här. För jag tror att det finns det. Och då sa Anton, bara, hade vi fått en röding, då hade vi lagat den på en gång. Och då sa jag, men om vi får en öring, då lagar vi den på en gång också. Sen tog det... Inte ens 10, nej. Alltså 5 sekunder. 5 sekunder. Och vad ligger i hoven? En jättefin öring. En jättefin öring. Åh, herregud. Men vill vi äta den? Eller vill vi släppa den? Grejen är att vi åt ju precis. Så man är inte hungrig, men alltså det är ju så... Kanske bara var snack. Nej, vi är inte hungriga. Ska vi släppa den? Ja, vi eller... gör det. Jo, men vi gör det. Det är lite size på den också. Ja, ja, den släpper den. Om inte du hemskt gärna vill. Nej. Nej, det här var årets fångst alltså här uppe. Stack. Oj, vad kul alltså. Otroligt. Fan vad kul. Helt otroligt. Tog på jerkbait och allt. Ja, men vad fan. Du vet. Ja. Tydligen. Jag stod och snackade precis bara så här. Ja, men vi bara står och kör lite så här hedligt sommarkvällsfiske liksom. Ja. Med random drag. Ja. På ett ställe som inte ens... Vi vet inte, vårt lod har dött. Ja. Så att vi bara står här någonstans och... Ja. Random. Men vem löser rödingen då? Ja, exakt. Kommer nästa kast. Ja. Jag gillar det, va? Då tar vi upp och äter den på en gång. Men, men grejen är den att man vill, de där är så fina och den där var vild också. Mm. Man vill så himla gärna släppa tillbaka. Alltså. Är vi trötta och nöjda för dagen, ska jag säga. Så att vi tackar för idag och så ses vi en sväng imorgon. Ja. God natt. Good morning, good morning. Vi har precis ätit frukost här. En rejäl frukost. Jag tror vi slog rekord. Ja, men du klämde totalt nästan 10 mackor. Gjorde jag. Ja, det gjorde du. 6 mackor tror jag. Ja. Och 3 ägg. Och några ägg. Men det är bra, då står man sig liksom. Nej, men så att vi ska ut och jaga igen. Ut och dra lite gädda. Om man jämför med igår, ja. Tror jag lite mer på idag faktiskt. Jag med, vattennivån har höjts, båten har flytt iväg. Vattennivån har höjts, temperaturen har sjunkit. Vi har ingen vind direkt, men... Ja, nej, vi ger oss ut. Får vi se vad dagen bjuder på. Nu har vi äntligen fisk för idag. Jag vet inte vad det är. Vilken headshake. Men det är nog en gädda. En liten gädda. Men det har varit segt idag. Ja, det är en gädda. Mm. Ja, vi krokar av den här och så återkommer vi. Harvar vi på.
Vi harvar. Vi harvar. Nej, jag har inte. 90 plus typ. Ja. Ja, det var ingen mini eller? Nej. Det var ingen Bamse heller. Nej. Vi har nött på ett tag alltså. Ja. Det har varit segt. Ja, vi har haft någon hugg och någon följare och sådär. Och den där ville du inte riktigt heller ta. Han satt väl säkert bara i krokarna bak. Men väldigt försiktiga. Ja, men kan komma igång. Nu har det blivit lite mer vind, lite soligt. Ja, vi får se. Vad är du då? Nu är jag inne på mitt sista bleka kast för den här resan. Det har varit en otroligt seg dag. Jag tror inte vi har en gädda över relingen på hela dagen. Nej, det har vi nog inte. Nej. En abborre. En borre. Vi har ju ändå haft, alltså vi har ju gnetat på alltså. Så vi har haft en del kontakter och liksom hugg och fina följare och gäddor som har varit med till båten. Men nej, de har inte alls. Var det segt, var det trögt igår, då var det dubbelt upp idag. Ja. Så att... Jag sätter långt inne. Ja. Nu har vi blanka klart. Nu har vi blanka klart för idag. Eller ja, för den här resan. Ja, och för idag. Ja, för idag. Ja, men god morgon då. Vi begav oss upp där igår kväll och helt plötsligt så satt vi i bilen igen på väg hem. Tänkte väl att om vi ändå inte ska fiska imorgon så kan vi lika gärna be oss hem och sova i lite sköna sängar. Vi märkte det efter vi hade tagit beslutet, men igår var det knappt. Ja. Något fruktansvärt. Ja, det är det som är nackdelen med sådana där ställen, att det är otroligt vackert men det är svårt att njuta av omgivningen. Framförallt på kvällar. Och inne på land. Och inne på land. Så att, vi begav oss och nu är vi hemma. Och nu är årets resa gjord. Är vi nöjda då? Ja. Ja. Ja, men det måste man vara. Det måste man vara. Vi har fått många fina gäddor. Fina borrar. Öring. Anton har ett nytt gädd-PB på CV:t. Det är härligt. Ja. Glada och nöjda. Resan är gjord. Vi ses nästa år. Eller ja. Vi ses i nästa video. Tack för att ni har kollat. Hej. Bye. Hej.